Alice här. Idag så ska jag visa hur man kan konditionsträna om man har en synnedsättning. Så först och främst så kan man köra löpning och då kan man med fördel använda sådana här västar där det står ledsagare och synskadad för att uppmärksamma omgivningen. Sedan kan man även använda olika träningsmaskiner. Så jag tänker att vi ska prova lite olika nu, så häng med! Här har vi en cross trainer och de här finns på de flesta gymmen och tränar både överkroppen och underkroppen. Springer vidare. Här har vi en roddmaskin. De kan se lite olika ut på olika ställen, men det här är en väldigt smidig variant kan man säga. Så vi går till så här. Okej, sen kan man även cykla på en motionscykel. Och även här så finns det massa olika varianter på olika gym. Ja, sen kan man även göra olika övningar med bara en egen kroppsvikt. Så man kan göra till exempel jumping jacks eller krysshopp. Man kan göra burpees. Eller så kan man göra vanliga upphopp. Så det finns massa olika sätt att konditionsträna på.